Vi börjar med årets nykomling. Och det här priset är lite av en dubbelchans kan man säga. För pristagaren går också härifrån med medaljen Svenska Dagbladets lilla bragdguld. Och det är ett stipendium på 75 000 kronor. Prisutdelaren, ja, det är en av våra absolut största idrottsstjärnor genom tiderna. Redan som 22-åring så hade hon tagit allt som gick att vinna, inklusive OS-guld och VM-guld. Vinst i 3 av 4 delgrenar igår. Personligt rekord på 100 meter häck och 200 meter. Carolina Klüft var ingen vanlig EM-debutant. Ah, sjukt, skönt, härligt. Carolina Klüft, 19 år gammal från Nässjö. Carolina Klüft, Europamästarinna. Stenmarknivå på den här tjejen redan, hon är 20 år. Nu är det över. Carolina Klüft är världsmästarinna. Ja, titta. Oj, det var bra. Det var riktigt bra. Riktigt bra. Carolina Klüft är nu olympisk mästarinna i sjukamp. Det är över. Och herregud vad skönt ser ut som hon tänker. Mina damer och herrar, Carolina Klüft. Hur är det att stå i startblocken inför sitt lopp, sin idrottsresa? Det är ju sjukt spännande. Men det är också lite pirrigt och ovisst. Inte visste jag då när jag satt här på idrottsgalan för 14 år sedan att jag hade framför mig så där en 38 000 dopingkontroller, boxningsfighter med media, kaskadspyor på tävlingar och mjölksyrapass som jag trodde jag aldrig skulle överleva. Så nykomlingar, det är det ni har att se fram emot. Men tro mig, det kan man lätt ta när man också får spännande utmaningar, slå personliga rekord, man får ta medaljer och vara på mästerskap, vänner för livet. Ja, det är en helt oförglömlig resa ni kommer ge er ut på. Och jag tror att det är just resan som är det absolut viktigaste. Hur man väljer att staka ut vägen framåt. Man har ju ett mål, en drömbild. Men det är just etapperna mot den där drömbilden som avgör hur mycket man kommer uppleva och utvecklas. Och det gäller att stanna upp och analysera sig själv under tiden äventyret pågår. Våga kritisera sig själv, våga berömma sig själv. Lära av både medgång och motgång. Ha tålamod. Och finna trygghet i sig själv och i den vägen man har valt. Och ni som är nominerade till årets nykomling, ni är precis i början av den här resan. Och visst kommer det innebära dopingkontroller och grispass. Men framförallt så kommer ni få minnen för livet och massor med erfarenheter. Jag vann aldrig det där priset för 14 år sedan på idrottsgalan. Känns ju jäkligt trist nu när jag tänker efter. Synd, hur tänkte de? Jaja. Okej, pris eller inte, jag var i början av min resa. Så kom ihåg att hur det än går ikväll så kan ni gå hur långt ni vill. De nominerade är Jonna Sundling, längdskidor. Och vinner med lika mycket som Johan Olsson har 5 milen med. Vann sprinten i junior-VM med 6 sekunders marginal. Och gjorde rycket som tog Sverige till stafettguld. Vilken härlig insats de gör. Tog sen klivet upp i A-landslaget. Andreas Almgren, friidrott. Tiden på 800 meter i junior-VM gjorde honom till näst bäste svensk någonsin på distansen. Det är sjukt. Han tävlade också mot seniorerna i EM och gick till semifinal. Det är inte så mycket mer, mer nu, mer nu, mer nu. Nu kommer italienare, ja, fixar det. Isak Kiese Thelin, fotboll. 6 mål i U21-landslaget som kvalade in till EM. Har också gjort succé i Malmö FF, både i Allsvenskan och Champions League, där han gjorde 2 mål. Sandra Näslund, skicross. Tillhör som 17-åring redan den absoluta världstoppen. Kom 5:a i både OS och den totala världskuppen.
Och vinnaren är... Sandra Näslund! 17-åriga Sandra Näslund var Sveriges yngsta deltagare i OS i Sochi. Där tog hon en imponerande femteplats i skicross. Hon blev också femma i den totala världskuppen. Jag är väldigt glad och tacksam över att ha fått det här priset. Som ni kanske ser är jag precis skadat knä. Jag drog korsbandet för lite drygt en vecka sedan. Så därför känns det extra kul att få det här priset idag. Jag skulle vilja börja tacka min pappa. Förutom utan han hade jag aldrig varit det idag. Sen vill jag tacka Kramfors Alpina för allt de gjort för mig under åren. Jag vill tacka tränare och ledare och resten av gänget som jobbar inom landslaget. Och slutligen vill jag tacka släkt och vänner. Tack!